Här är någon som glömde sin... Jag glömde min bade för första gången detta året. Nu måste jag bada i träningskläder. Andas inom smärtan. Andas inom smärtan. Vi är på yoga. Vi måste vara lite mer mindfulness här. Ljud i bakgrunden. Jag gråter. Vi ska rappa oss två gånger, eller? Nej! Nu kommer folk här. Du kan inte gråta för mycket för då kommer de rädda oss. Oh, nej, det kommer någon rädda oss. Nej. Vill du ha rädda oss? Nej, ta det. Här, hon. Så du fick. Fick. Det blir inget nästa år. Det blir inget nästa år. Novemberdoppet. Och jag ser redo. Bra. Bra. Olivias mamma kört oss till Rådasjön. Ja, det var hon som roddade i transporten. Och den här månaden har vi faktiskt förberett hela dagen med ett träningspass på morgonen. Så innan vi kom hit så var vi i Askim på Sats och gjorde ett yogapass i en timme. Så vi var helt lugna. Mindfulness in the spirit. Ja. Lite för mycket skrik kanske om man ska vara mindful, men annars så ganska bra. Ja. Och det, till skillnad från förra gången så är det varmare i luften än vad det är i vattnet. Så det var riktigt jävla jobbigt i vattnet. Men sen när man väl kom upp så var det faktiskt inte så jobbigt. Förra gången var det tvärtom, det var skönt i vattnet men riktigt jävla jobbigt när man kom upp. Så att det var ändå ett helt ok dopp. Och vädret är ändå fint, nu började det regna precis när vi ska gå. Men det är en bra novemberdag. Vi hade lite publik också. Ja, som tittade på oss hela tiden. De blev lite nyfikna. Ett gammalt par. Ja, och Josefina har inga kläder, badkläder. Nej, med sig. Så jag fick bada i mina träningskläder från yogan första gången. Det gick också bra. Ja, över till dig Thomas.